tillsammans och välkomna till en ny video. Idag ska ni följa med oss på en lördag. Ja. Julia på sina stig och vi ska åka dit. Hon ska iväg med morfar på en Hammarby-match. Ja. Jag och Nicole följer med dit. Det är premiär, det är mars, det är en folkfest. Sen kommer jag och Nicole träffa upp kusin Zacke och faster. Ja, ja. Vi kommer ta med dem till ett jättemysigt pannkakställe. Ja. Så, Julia är hämtad. Hon kom ut till slut. Är du taggad, Julia? Ska du säga hej till alla kompisar? Jag tänkte, du, om man ska på en Hammarby-match, då behöver man ju på sig lite Hammarby-grejer. Nicole, hade vi med oss någonting? Ja. Vadå? En Hammarby-halsduk och en Hammarby-mössa. Vill du ge det till Julia då? Nicole, är det så att alla i vår familj är hammarbyare? Nej. Nej, utan i vår familj då får man liksom heja lite på vad man vill. Ja. Ja. Och det är helt okej. Ja. Får vi se då, Julia? Mm. Ta på dig så får vi se hur det... Och vem är det du ska gå på matchen med då? Min morfar. Ja, för pappa Micke... skulle det ha gått med, men han är och hjälper en kompis i Göteborg att flytta. Så då hoppar gladeligen morfar in som är en hammarbyare. Ja. Jag kommer knappt ihåg hur man sitter på. Det är bara att hänga runt sådär. Nu när det är den här marsen så ska ju alla hammarbyare gå mitt på bilvägen över bron då, från Skanstull till Gullmarsplan. Och då stänger man av så att inga bilar får ju då passera, så att det är ju omöjligt att ta sig in till stan idag. Så att därför behöver vi ställa bilen en bit utanför stan, sen behöver vi åka tunnelbana. Så vi är väldigt stressade att hinna i tid. Jag hoppas verkligen att vi hinner i tid. För alldeles strax börjar de gå från Medborgarplatsen. Tanken är ju då att du och morfar ska hoppa på tåget i Skanstull. Och så går de bara bron över. Eller hur? Då får ni dels se lite av marsen, men också få gå i den också. Nicole. Vi kan också gå. Vänta. Jag ryker. Hej Hammarbyan. Hallå där. Ska jag visa upp? I'm dressed for success. Ja. Vilka är det de möter idag då? Helsingborg. Nej. Nu går tunnelbanan snart så att vi får skynda oss. Ja. Varför? Ja, det är torsdag. Nej, men det är rolig folkfest ändå. Hammarby!
nu då på tunnelbanan? Min kusins jacket. Ja. Och så ska vi ta dem till ett jättegott pannkaksställe som är supermysigt. Förberett du vad vi har? Ja. En Oreo milkshake. Vad sa du? En Oreo milkshake. Ja. Med en pannkaka med glasyr på och vad var det andra? Sockervadd. Sockervadd. Ja. Ska vi se om vi hittar en fast eller tack här då. Vicky, tacka tre på er! Tre på er! Tuffa på så ser vi om vi ser dem. Kusin och faster. Vad säger man då? Heja Hammarby, eller? Ja. Vi ska gå. Vi går av. Ja, yes, nu går vi av. Så här. Ja, ni har ju faktiskt gått i den här marsen nu. Ja, vi har. Och vi har ju faktiskt bara stått och tittat på, eller hur? Ja. Var det häftigt då, Sacke? Men du har gjort det här förut, va? Ja. Var det mycket drag, eller? Ja, ni... mycket drag. Ja. Väldigt mycket drag. Ja. Kul! Promenera bort till det här pannkaksstället nu då? Ja, jag tycker det. Ja? Nicole och Sacke, vad är det här för hus? Vad? Det där. Slottet. Ja, det är slottet. Ja. Ja. Visste inte du det, Nicole? Jag trodde slottet var större byggnader, typ som det där. Som det där? Ja. Det där är Sheraton Hotel. Grand det här, Hotel. Ja, Grand Hotel är det. Pappa, bra, tack Foster. Men det här är svenska slottet. Och pappa jobbar här. Han har varit vakt där någon gång, tror jag. Ja, när han gjorde lumpen. Ja, när han gjorde lumpen. Då stod han där och var vakt. Vad har du hittat? En butik där det står en kort. Är det din affär? Ja. Cool. Ja. När är vi framme 1169 gången? Ja, nu går vi här på Drottninggatan. Och nu är vi alldeles här framme. Jag tror att den ligger där borta i hörnet. Alltså. Jag trodde det var närmare liksom. Och vem är det som har tagit oss till det här stället då, Nicole, och visat? En kompis. Är det bästa familjen som har tagit med oss hit en gång förut? Ja. Så nu ska vi ta med kusinerna. Ja. Eller kusinen. The Dirty Coco. Vad tycker du då, Sacke? Hej, hade vi ett bord här? Jo! Ja, pappa. Hur är det? Tack. Jag sitter i soffan. Ja, jag kan se där då. Sacke, vad är det för något i taket då? Blommor. Det är fullt med blommor i hela taket. Många lyxbordet är det. Vad fint här då. Ja.
borta. Jättefint. Inne på stan. Där är en telefon. Ja. Så nu väntar vi på mamma. Hon vet inte att vi filmar just nu. Ja. Ta av dig din jacka. Jag tycker att den här var skön. Men du måste inte om du inte vill. Snälla, kolla. Vad sen här? Ja, det var den du visade morse. Jag vet. Vi tar bara av oss jackan. Eller min väst. Min väst. Så, nu var det klart. Det var värt det. Det är vår beställning. Det är 106. Ska vi köra dit? Är det den bilden? Ska du visa? Ja. Och så var det 3 och 6. Ska jag ta den? Och du går där. Vad äter du för gott? Ja, det här är ju min Nutella och glass och en krems är det. Har du inte varit här, då måste du åka hit. Och är du i Stockholm så måste du åka hit. Alltså det är så mysigt och det är så gott. Eller hur Nicole? Visst är det gott? Var den god Nicole? Vad var det för smak? Kinder. Kinderägg? Ja. Och här är din pannkaka. Med jordgubbar och... Vad är det här? Sockerbad? Och den har du ätit förut. Är den god? Ja. Om du vill ha någon milkshake eller så, vill du det? Mm, så gott. Vad gör du för något? Sockerbad med glasyr. Är det gott? Ja. Vad är det för? Är det jordgubbssmak på den här glasyren eller? Ja, mm. Hur var det att se Hammarbytåget då, även om du inte är hammarbyare? Coolt det var. Det var coolt? Ja. Var mycket folk. Mm. Vad har ni beställt då? Oj, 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 oj. Gottigt. Ja, vilken lyx. Det var väl värt promenaden, Zacke, eller hur? Ja. Vad du beställt då? Någon våffla, belgisk våffla med vaniljglass, banan och Nutella. Ja, ni hör ju. Visst vet du. Hallå, prova det där med glasyr. Så allesammans, tack så jättemycket för att ni har följt oss idag. På den här dagen. Vi hoppas att ni har haft kul, för det har vi. Ja. Ja. Vi ses nästa vecka igen. Ha det så bra. Hej då!